Thomas Urberg i hästägarfärger i vinnarcirkeln efter att Capitano vunnit. Det är ju Ervin Båt som tränar. Grattis till andra segern ikväll. Tack så mycket. Det här är ju en bra häst. Han var många lopp förra året. Ja, det är det. Väldigt kapabel. Och nu var du, ja, var du lätt från ledningen där. Ja, men nu öppnade han bra och tog upp så där precis lagom så att han kunde öppna bättre än vanligt. Så det var ju positivt. Kände du att du hade koll på det loppet? Nej, men han kan ju vara så där lite att han har sprungit ut innan och grejat och väntat på dem. Men idag var han fokuserad och fin. Det var jättebra. Bästa jag känt han. Ja, det såg bra ut. Mm. Tycker du det? Jag var härlig. Ja. Jag tyckte också det. Ja, vi var överens. Ja. Härligt. Ja. Du, Estelle S och jagar första segern. Ska du köra ut och vinna den med henne nu i nästa lopp? Ja, men hon har gått bra så att, det är väl inte omöjligt. Det var väl några bra med, men lite chans har hon nog, det tror jag. Mm. Grattis till det här. Tack så mycket. Thomas Urberg, Ervin Båt och Capitano avslutar kvällens V64.